Nytt verksamhetsområde fastställs för SIB och vatten, skriver Östnyland. Syftet har varit att så många fastighetsägare som möjligt själva ska kunna välja om de vill ha egna eller kommunala lösningar för vatten eller avlopp, säger en intervjuad. Vi ska nu ta in Sibbos kommundirektör Luffe. Luffe, vilken är den ideala lösningen för Sibbos vatten och avlopp? Nej, jag ska inte ha några lösningar för mitt avlopp, det som är säkert. De sätter för mycket såna här kemikalier i den här lösningen. Att nej tack, jag får i lungorna, det är inte bra. Så inga lösningar för mitt avlopp. Fastnar i skit, tar jag fram gummipumpen eller rensvajern och så rycker jag till skiten lossar. Fast då kan man ju få bajs i ansiktet. Man kan få mycket bajs i ansiktet, men efter de 3 första gångerna så lär man ju sig att hålla mun fast.